og tystnad. Med marken färgat vit. Från den trygga gamla kyrkan klingar sången ända hit. Jag stannat vid vägen för att vila mig ett tag. Och blev fångad i det gränsland som förenar natt och dag. Och ett sken ifrån ljusen bakom fönstret svällde om. Har förenat de själar som finns med oss denna dagen. Och jag vet att de som är här med oss har förstått att vi är liksom fladdrande lågor så länge vi är.